Viking i lägenheten. Var är min stora hjälm? På stolen vid disken. Jag behöver den för strid idag. Först måste du vinna mot den smutsiga disken. Oden förstår min plan. Oden gillar inte när det är stökigt i köket. Titta, jag har en ny yxa. Den är för stor för vår hall. En riktig krigare har en stor yxa. En riktig krigare städar upp efter sig. Det är inte blod, bara färg. Det är på mitt rena golv. Blod behövs för effekten. Och det är jag som måste städa upp här sen. Mitt skägg ser starkt ut nu. Hur mycket kostade skägget? Inte mycket, kanske 500 kronor. 500 för falskt hår. Det är ett fint vikingaskägg. Vår budget gråter nu. Jag åker till Valhall med tunnelbana. Snälla, skräm inte folk. Folk respekterar en krigare. Eller ringer vakterna snabbt. Jag går stolt och lugnt. Ta en väska för yxan. Bra idé, smart plan. Och diska efter striden. Jag lovar, efter en stor seger. Gå nu, min högljudda viking. Blank rustning, tomt huvud. Min rustning är för trång, hjälp mig. Stå still. Jag stänger remmarna. Gör den blank, jag vill ha ära. Glans vinner inte striden. Jag bländar dem med hjälmen. De har många soldater. Jag har mod och stark röst. De har mycket folk och en utmärkt strategi. Jag ropar anfall och vi vinner. Det är ingen riktig plan. Ära är att se modig ut. Ära är också att tänka först. Är mitt svärd vasst nog? Ja, jag slipade det vasst. Bra, jag känner mig som en hjälte. Vet du vart du ska? Framåt, såklart. Framåt, vart exakt då? Jag glömde riktningen. Fienden är till vänster. Vänster, ja, jag visste det. Snälla, snubbla inte på manteln. Min mantel ger stil. Stil stoppar inte ett fall. Jag känner mig stark och redo. Jag ger dig en liten knuff. Hej, jag föll nästan. Gå nu modig men försiktig. Anfall, äran väntar. Och jag väntar här, klokt nog. Riddare och modern kvinna. Ädla dam, jag ska rädda dig. Rädda mig från vad då? Från den långa kaffekön. Jag kan stå i kö själv. Men jag måste visa mod. Mod behövs inte här. Jag slåss för dig här. Snälla, slå inte folk. I min tid hjälpte riddare damer. I min tid hjälper vi oss själva. Vad är min uppgift då? Kanske bara vara snäll. Jag kan bära din tunga väska. Jag bär min egen väska. Drakar var enklare. Drakar är inga problem nu. Hur får riddare ära nu? Lyssna först. Att lyssna känns mindre modigt.
Respekt kan också vara mod. Ska jag hålla upp dörren åt dig? Det är bra och enkelt. Bra, en liten uppgift idag. Se moderna hjältesysslor. Kaffekön går snabbt. Ja, ingen strid behövs. Mitt svärd känns onödigt här. Du kan kanske skära en kaka med det. En riddare som serverar dessert. Det är riktig utveckling. Den bästa yxan. Titta på min yxa, väldigt vass. Min gamla yxa är vassare. Min har runor för tur. Min har riktiga märken. Det här stålet kom långt bort. Mitt stål bröt många sköldar. Jag hugger ved med ett slag. Jag hugger 2 ved på en gång. Jag slogs med en jätte förra året. Jag slogs med 2 före lunch. Min yxa glänser som silver. Min ser ful ut men funkar. Den ligger perfekt i handen. Tyngd ger kraft i slaget. Testa min yxa, känn greppet. Den känns för ren och mjuk. Din yxa ser gammal ut. Gamla verktyg kan mycket. Kan den hugga denna stora ved? Se och lär, ung krigare. Inte dåligt, men långsamt. Din tur, visa vad du kan. Jag slår snabbt och hårt. Bra, men veden står kvar. Kanske båda yxor är bra. Kanske händer är viktigare. Och stark arm hjälper också. Och bra kött till middag. Ja, mat ger riktig kraft. Vi äter och slutar bråka. Den lata draken. För kungen, jag anfaller. Stäng dörren, det är kallt. Varför spyr du inte eld? Jag gör ett korsord. Läser du nu? Det är svårt. Jag kom för en stor strid. Jag kan bjuda på te. Te? Jag har ett svärd. Svärd gör stor röra. Drakar slåss med riddare. Den regeln är gammal. Och du tar prinsessor. Dålig idé. För mycket skatt. Du förstör alla sagor. Sagor behöver nya idéer. Jag kan vifta med svärdet nu. Slå inte bordet. Jag vill ha ära. Testa lugn och ren rustning. Min sköld är blank. Bra. Fortsätt så. Ingen strid idag. Vi säger oavgjort. Ett fint oavgjort. Med te och kakor. Det är en konstig vinst. Bästa sort. Ingen skada. Vi går till marknaden sen. Ja, jag vill ha färsk honung. Dvärg och alv i skogen. Alv, du tappade vägen igen. Dvärg, dina steg skrämmer fåglar. Mina steg är starka och stolta. De är höga och långsamma. Jag följer kartan noga. Du håller den upp och ner. Jag ser 3 träd som på kartan. Det finns många träd här.
Dina långa öron hör inget bra. Dina korta ben ser inget långt. Våra klaner bråkade länge. Idag delar vi en smörgås. Ge mig halvan med korv. Okej, fred för en måltid. Jag tror orker är nära. Det är bara andra spelare. Mina fötter gör ont i stövlarna. Mina skor gör också ont. Kompassen visar dit. Min känsla säger dit. Jag litar mer på kompassen. Jag litar på min känsla. Vi går i cirklar igen. Titta, jag ser ljus där framme. Kanske en by. Eller bilar från parkering. Vi gör fred nu. Tills vi är säkra. Äran är kvar, men vi går hem. Ja, modiga hjältar behöver vila. Vikingvägen. Titta, jag tog med färskt kött idag. Jag äter inte det längre. Va? Är du sjuk eller trött? Tor pratade med mig i en dröm. Sa Tor inget kött? Ja, bara rovor och grönt nu. Det är inte krigarmat. Det är mat för stark själ. Hur ska du anfalla byar? Med lugnt huvud och snabba fötter. Kött ger kraft i strid. Växter ger ren energi. Det låter konstigt för mig. Testa denna soppa av rötter. Den luktar, inte som seger. Den luktar som en ny väg. Tar Valhall emot dig nu? Jag hoppas de har grönsaker. Fest utan kött? Omöjligt. Kanske de behöver ny meny. Andra krigare skrattar. Låt dem skratta, jag är stark. Kan du slå med yxa? Ja, och med mer fokus. Jag ser din nästa strid. Och jag delar min soppa. Kanske en bit. Bara testa. Bra, små steg för stor förändring. Om jag blir svag, skyller jag på dig. Om du blir stark, tacka Tor. Ädla riddare på vägen. Stopp, herrn, den här vägen är min. Nej, gode riddare, jag går först. Jag är mycket ädel. Jag är också mycket ädel. Min familj är gammal och stor. Min familj är äldre och större. Jag räddade 3 damer. Jag räddade 5 och en katt. Jag är tyst och ber ofta. Jag slåss med jättar. Jättar, är du säker? En var en mycket lång man. Det låter mindre modigt. Men han var stark. Jag bröt 10 lansar. Jag bröt 12, kanske fler. Mitt hjärta är snällt. Mitt hjärta är också snällt. Varför stoppar du mig då? För du stoppar mig också. Våra rustningar ser lika ut. Och våra hästar är trötta. Kanske vi är stolta. Ja, och lite dumma. Vi slåss inte idag. Ja, vi tar hand, vän. Du går först, riddare. Nej, du går först, vän.
Vi går tillsammans. Bra idé, mindre prat, mer resa.